Om du inte vet vart du ska, spelar ingen roll vart. Nej. Om du inte vet vart du ska, spelar ingen roll vilken väg du tar. Vilken väg du tar. Om du inte vet vart du ska, spelar ingen roll vilken väg du tar. Nej, just det. Men vart, vart, vart? Ja, till underjorden. Vi ska till underjorden. Till urkarnas värld. Till den urkopplade rörens rike.